Hallå på er, Böna på Pölde Sport här. Vi tänkte prata lite inför helgens lopp. Det är två lopp. Båda är ju Västgötaloppet, men det är så att man har ett motionslopp på lördagen och riktiga tävlingsloppet på söndagen då. I Ulricehamn så är det så att banan kommer bestå av konstsnö. Det har ju, som de flesta vet här nere, kommit en hel del natursnö, så det har blandats in lite i konstsnöbädden. En hel del nygjord konstsnö också, vilket innebär att det kan bli lite fuktigare förhållanden. Den är inte riktigt omvandlad ännu då. Vi tänkte börja prata lite då lördagens race, som ser ut att bli en 2-3 minusgrader och faktiskt så att solen kan titta fram då. När det blir åt den här förhållandet, solen tittar fram, så kan det tendera att bli eventuellt lite glatt i spåren, om man behöver tänka på att ni som vill ha bra fäste, att lägga lite mjukare. Men vi kommer in på det här, vi börjar lite med glidet då. På glidet så krävs det, tycker vi då, något form av bas i botten, något hårt helt enkelt, som skapar en bra slitstyrka. Storpi VLF, Strix LF5, LF Skigo, LF Grafit är ju bra exempel på detta då. Som toppningar sen då, så ni som har tittat på våra andra filmer har ju sett att vi kör mycket Skigo HF Universal, Strix Marathon, och i detta fallet även HF7 som vi vet har fungerat bra där. Är exempel på bra glid HF-valler som kommer fungera. Det är för tillfället ganska hög luftfuktighet i Ulricehamn, så det kommer ha en fördel att toppa detta med pulver. CM17-pulvret har ju en bra slitstyrka när det blir just lite blandsnö. Men även Svix FC8 är ett säkert kort i dessa förhållanden. Om vi sen då tittar lite mer, vi kan bara prata lite rill. Som sagt, hög luftfuktighet, det skapar mer fukt under skidan. Så vi rekommenderar er att lägga en rill och gärna en rak struktur. Och vi tycker nog i det här fallet att 1 mm eller 2 mm eller en kombination. Jobbar man med kombination så är det nog en 2 mm bak till på skidan utöver den 1 mm man har lagt tidigare då. Går man in sen på fästet då, om vi tar, som sagt, vi är ju på lördagen, så har vi faktiskt två alternativ att ge er. Det ena är ju att man börjar med en klisterspray, en tunn i botten. För att sedan lägga ett tunn klistergrund av exempelvis Rådös Violett special. Som sedan då toppas med lite mjukare burkvaller på topp. Och även nu att vi pratar att det blir någonstans 2-3 minus, så är det så här nere att när det blir fuktigt så måste man välja mjukare valler för att få bra fäste. Det finns ju en risk då att när man går på med klister så får man lite tjockare och det kan då ta på glidet. Så ni då som vill ha det bästa glidet på skidan, ja då rekommenderar vi helt enkelt att gå på ren burk då. Och det är ju antingen klisterspray eller de här lite hårdare basvaxerna som gäller då helt enkelt för att få en slitstark yta. Det här går man sedan på då med några lager av någon blå burk. Det skapar bra slitstyrka för de andra mjukare vallarna man lägger på topp. Vi rekommenderar även att lägga någon form av lite mellanlager kan man säga utöver den blåa då. Rådös Violett Multi, VR50 eller till och med kanske lite kallare då, VR45 då. Men som vi sa så blir det lite fuktigt, kan tendera att bli lite glatt i spåren och många som åker, så man måste lägga på någonting som är lite mjukare. Violett nollan från Råda är bra, vi har ju Skigos XC Orange eller Svix VR55 skulle det varit på den. Ja, till och med Skigo HF Röd kan gå bra då också. Kort och gott om det. Skinskidor har vi ju talat om tidigare. Vi rekommenderar att göra en preparering. Antingen med de sprayformerna som finns. Eller torrgnugga HF-paraffin och få ner i filten huden på skidan. Värm in snabbt i sådana fall om ni jobbar med paraffin. Och ni kommer få en snabbare skida. Jag önskar er stort lycka till. Då är vi helt inne på söndagens race. Söndagen ser ut att bli lite kallare på natten, 4-5 minus, och det kan då övergå sen då till lite mer, mer runt nollan då. Så vi kommer ge en ganska likvärdig prognos då. Jag tror faktiskt, i och med att det varit kallare, så tror jag på ren burk. Och ni flesta som åker tävlingsklassen är kanske lite bättre tekniskt sett då. Så det tycker jag, som sagt, en bra bas i botten då. Det kan bli grovkornigt och lite isigt på vissa håll och kanter. Gå på med 3-4 lager av något blått, mellanlager på
och något lila. Och sen toppa då med lite mjukare burkvaller för att få den här riktiga, riktiga bergbettet som krävs då. Ni som känner att ni är väldigt behov av fäste så är det ju samma lösning. Att man lägger då en tunn klistergrund av lila. Och detta ska sen då täckas då med de lila burkvallerna på topp då. Och då pratar vi kanske en 3 tunna lager så att klistret blir helt täckt. Annars så kan det tendera att frysa i och det vill man inte. Vad gäller glidet så är det ju samma där. Hårda baser i botten. Vi pratar bra HF-vallar och lite hårdare karaktär. Och då givetvis toppat med pulver för det är en hög luftfuktighet och det ger en bättre höjning. Och som vi sa tidigare, rilla skidan 1 eller 2 mm. Lycka till nu och kör så du ryker.